When will inflation come down? Välkommen Anders Haglund, aktieanalytiker och tradingcoach. Tack så mycket, Rolf. Du gästade ju oss på Hotel Anglais 19 juni och var då väl positiv börs om jag kommer ihåg. Nu har det blivit en hel del börsrally i USA i juli till skillnad från Sverige. Och sen har det tvärnittat nu här i augusti, men sen dess har mycket hänt. Och inte minst amerikanska tioåringar har ju inte varit så hög som är nu på 15 år. Och är du fortfarande då positiv till börsen? Ja, Sverige är ju svagt. Vi tog liksom aldrig fart där och haft lite problem med räntan och valutan och så där, så att det var inte riktigt tagit fart där. Sen har ju nu det förvärrats här nu på sista veckorna här med räntorna som istället för att bryta ner så har de ju gått upp över gamla topparna, och det är klart besvärande. Och även i USA då har det ju brutit upp, så att det är ju klart negativt för det kortsiktiga börsklimatet. Och vi har ju, Sverige har ju, de korta börstrenderna har ju vänt nedåt. Och framförallt då mindre bolag har ju drabbats rätt hårt av det här. Och aktier kan gå ner, alltså medelstora och mindre bolag kan gå ner, det kommer inte in några köpare. Så det verkar vara brist på kapital helt enkelt. Och det är väl att antagligen småbolagsfonder har väl inte så mycket inflöden, kanske snarare utflöden, och många privatpersoner kanske är också lite försiktiga i börsen, om det är så tidningar och allting är så pessimistiskt, och man kanske hellre väljer att amortera av lån och kanske sätter in på bankkontot istället när man nu får lite bättre ränta. Så att det verkar vara lite brist på köpare helt enkelt, och utlänningar verkar inte vara på hugget heller i Sverige. Det är ju, vår valuta har ju försvagats och varit mycket pratade tidigare om fastighetsbranschen som kan skapa finansiell instabilitet, och sen har vi också närheten till som det dykt upp nu sista tiden, har funderat på att det är närheten till kriget i Ukraina också, som, och den här, att vi inte är med NATO än, som gör lite utlänningar lite oroliga. Så en kombination där av saker och ting som gör att det brist på köpare helt enkelt. Och då bryter det ner, och det kommer, när aktierna går ner så kommer inte in några köpare, utan det fortsätter ner. Och så att det ser lite kortsiktigt klart svagt ut här just. Och det kan också vara, när räntan går upp så här så har vi inget, ja, det är ju väldigt besvärligt på kort sikt för börsen. Sen har vi också i augusti, september och oktober också brukar vara ganska volatila, trista börsmånader, så att det kortsiktigt kan vara lite stökigt där. Däremot på längre sikt så, jag menar, arbetslösheten går inte upp så mycket, folk har jobb, inflationstrenderna i Sverige och utomlands, och man tror att korträntorna kommer att gå ner här någon gång, men att man skjuter på när, så att med tiden så kommer det här bli antagligen jättebra, men nu kortsiktigt så är det stökigt. Att är man en kortsiktig aktör så är man nog lite försiktig här. Däremot långsiktig portfölj så kan ju snarare bli ganska intressanta köplägen, tycker jag, i kvalitetsbolag. Har du sett någonting intressant här? Du kommer ihåg, i alla fall nämnde ju Hexagon och Hexatronic som eventuellt köpvärda aktier. Ser du fortfarande på det? De har ju vänt väldigt mycket neråt här. Ja, jobbar man kortsiktigt och efter diagram, då har ju de gått under diverse stödnivåer. Och i så fall så har vi brutit under stödnivåer som har fått säljsignaler, och jobbar med stopplosser så har man blivit utstoppad på de här. Om man jobbar mer kortsiktigt, där långsiktigt så ser väl antagligen det där bra investeringar. Men i en stökig börs så är ju de där ganska otrygga. Även om man liksom tycker att det fundamentalt antagligen går att räkna hem och intressant, så på lång sikt så
kortsiktigt så är ju en ganska otrygg hamn att vara i de där maxerna. Ja, inte minst Hexatronic har ju blivit väldigt blankad exempelvis, och sen var det väl även, ja, så att det är väldigt många bolag som har blivit blankade nu och sådär. Ja, så att Hexatronic har blankad här nu ganska hårt här under året och sådär, men samtidigt så ja, det är nästa år som de säger att de stora stimulanspaketen i USA ska komma, som ska driva upp investeringarna i olika nät och kablar som de säljer. Så att det, någon gång nästa år så kanske det tar fart igen. Och då som långsiktig investerare kanske kan köpa aktier här nu de här månaderna på bra nivåer. Däremot en kortsiktig aktör har inte tålamod till att vänta till nästa år. Och det kan hända ganska mycket med sådana aktier om börsen är stökig. Så att, nu har gått ner ett tag här, så kanske det är dags att vända upp, vad vet jag. Men det är stökigt kan vara. En annan favorit som du brukar nämna är ju Hexagon också, tror jag. Som också har blivit en del blankat och även gått ner en del, men trots insiders så har den väl gått ner under 100, vad jag såg som. Den har ju gått under diverse stöd nu år, så att den har fått ett antal säljsignaler och långsiktigt så antagligen där jätteintressant. Den brukar också gå upp när följa Nasdaq-börsen när den går upp, men det var de här blankar rapporterna som oroade marknaden och kanske rapporten här som inte riktigt föll i god jord hos alla. Så att det är lite kortsiktigt svaghet verkligen på de här aktierna dessvärre. Ja. Så man kan säga så här, kortsiktigt sett är du kritisk och orolig, men däremot långsiktigt så ser du mycket köpläge. Ja, alltså kortsiktigt det kan vara väldigt volatilt. Jag är inte speciellt orolig av mig. Men det gäller att ha en plan så att man blir utstoppad. Om man följer diagram, teknisk analys, då är det bra om man har stödnivåer som man bevakar och som man blir utstoppad för att man inte med större nedgångar om man kortsiktigt. Däremot långsiktigt så kanske man snarare kan långsiktigt portfölj och passa på att köpa när det är väldigt oroligt. Men vi har i mitten av augusti nu och september kan ju vara lite dåligt. Oktober kan vara ganska volatilt också, vet vi om. Så att kanske blir, även om det gått ner nu och stuttar upp, så kanske det kan bli bra köptillfälle i långsiktigt portfölj här nu de närmaste månaderna. Ja, nej, men precis. För att oktober förra året så var du relativt positiv. Du såg då att 10-åringen var på väg ner. Och nu får vi se hur det ser ut. Nu är det tvärtom, har gått upp väldigt mycket 10-åringen. Man kan se det som att det är säsongsbetonat då, att augusti, september, det brukar oftast vara en dålig tid. Samtidigt som att det nu innan ett val brukar gå bra. Vågar man chansa så kanske man ska chansa på sina favoriter att gå in i dem här nu under den värsta tiden. Och förhoppningsvis så kanske det blir en uppgång i oktober, november. Som sagt, men hur ser du på det? Statistiskt sett så just året innan presidentval i USA, så under hösten så går det mer åt sidan tydligen. Ja, okay. Att det inte braka ner, för att man tänker sig man stimulerar för att folk ska vara glada och nöjda under valåret. Och jag tror att Biden-administrationen driver sin statsbudget med ganska stora underskott nu. Så att det stimulerar man ju. Samtidigt så Fed vill ju strama åt. Så att det går emot varandra lite grann där. Så att lite grann regeringen, alltså i statsbudgeten, går emot Feds strävan att strama åt. Och då kanske det blir så att de måste höja räntan och strama åt lite extra mycket. För att det biter ju inte när regimen då stimulerar. Så att det blir ju
se vad nettot av det blir. Det kanske blir att det liksom höjningarna är lite längre, håller på lite längre tid än vad ska gjort annars. Men folk har ju jobb, det är ju jätteviktigt. Så att folk har jobb, företagen går bra. Det brukar ju bli bra för aktiemarknaden, fast även om man har stökiga perioder som nu då när räntan sticker upp. Men i och med att inflationstrenderna är ju faktiskt nedåt på de flesta håll i världen, så någon gång ska väl den här inflationsoron och ränteuppgången mojna av, även om man nu skjuter fram tidpunkten för det. Men då låter du som sagt trots allt positiv som du alltid brukar göra. På lång sikt, ja, det är långsiktiga portföljer, så är det snarast köplägen i kvalitetsbolag. Däremot så är kvalitetsbolag kan ju ha jobbigt kortsiktigt här. Just Det det. kan bli ganska det kan bli lite volatilt. Det har gått ner här en tid, så det kanske studsar uppåt, så då blir det lite volatilt på det hållet kanske, och sen så håller på att slå fram och tillbaka här. Så att jag vill köpa lägg köporder 5-10% ner på era favoritkvalitetsbolag och se om ni kan få in dem där. Så studsar upp 15-20% så kan man ju sälja av lite grann då. Det är så du ser på det hela nu. Ja, men det låter jätteintressant, Anders. Nu ska inte jag uppehålla dig mer, utan du ska få gå tillbaka till det du hade tänkt göra här ikväll. Jag tackar så mycket för den här uppdateringen. Vill man då lära sig mer om teknisk analys eller anlita dig som tradingcoach, så kan man göra det. Ja, jag jobbar ju som coachar investerare och traders och både nybörjare och mer erfarna professionella aktörer, så att det kan vara bra ibland att göra det. Så då är det man välkommen. Jag finns på tradingcoachen.se i coachingen, och vill man läsa om teknisk analys så har vi spelat in en webbkurs som finns på teknisk-analys.nu. Jättefint. Men då ser vi fram emot att testa de kurserna också, för du har en fortsatt bra kväll. Tack så mycket, Ulf. Tack alla som lyssnade. Tack så mycket. Trevlig kväll. Hej.